Härnösand TV presenteras av Almia Möbler, Svenska kyrkan Härnösand, K-bygg och Alltid marknadsbyrå. Hej och välkommen till lördag 9.00 med Härnösand TV. Den här veckan nalkas revyfeber då Teater Västernorrland fyller 50 år i år. Och vi gör ett besök under deras pressträff. Vi besöker också årets sjöslag och lär oss mer om naturens magiska örter med Leila och hennes företag Herbs and Talks. Självklart avslöjar vi också vem som den här veckan har fått veckans blommor. Men först lite vad som händer här i stan. Idag lördag finns möjlighet att delta i en broderi- och pärlworkshop som hålls på Västernorrlands museum med start klockan 11.00. Idag är det också internationella picknickdagen som firas på Murbergets friluftsmuseum. Ta med fikakorgen, slå dig ner i gräset och njut av djur, natur och musik med DJ på Murbergets utescen från klockan 12.00. Vill du också ta en konstrunda finns möjlighet på Härnösands konsthall där du tillsammans med dina barn kan leta djuren i utställningen mellan klockan 11 och 15. Till veckan på måndag är det också säsongsöppning för Gusenorets sommarkafé som slår upp portarna klockan 11. Och på fredag är det dags för midsommarafton. Fira, det kan du göra traditionsenligt på Murberget, Klockargården i Säbro eller Röfolkets hus där samtliga firanden startar klockan 12.00. Och över till sport, eller fotboll kanske vi ska säga, för nu är det många matcher på gång. Idag klockan 15.00 blir det derby på Bornsjöhöjdens IP, då BIK möter HSK lag 2 i division 3 dam. På söndag klockan 13.00 på Högslätten spelar HSK mot Trångfors IF i division 1 dam. Till veckan på tisdag spelar BIK herrar mot Friska Viljor Akademi på Bornsjöhöjdens IP i division 4 här klockan 19.00. Och på onsdag spelar Älgarna Härnösand mot Umeå FC Akademi division 2 Norrland klockan 19.00. Det står att matchen spelas på Högslätten men troligen blir det på Ängevallen som nu fortsätter som fotbollsplan även denna säsong. Slutligen på tisdag är det derby igen, där Älandsbro AIK möter HSK lag 2 på Brovalla med start klockan 19.00. Under 2022 fyller Teater Västernorrland 50 år och det firas med en färgsprakande jubileumsrevy som har premiär idag lördag klockan 16.00 på Murberget här i Härnösand. Två föreställningar till, det får du till veckan på tisdag och onsdag innan revygänget beger sig vidare med sin scenvagn mot andra orter runt om i länet. Det blir en varm, rolig och nostalgisk resa för att hylla teaterkonsten och livet. Några av de medverkande är skådisarna Jens Wieselblad Nilsson, Ingmar Virta och musikern Fanny Rapp som vi träffade på pressträffen i tisdags. Då kör vi. Öppningsnumret på Teater Västernorrlands jubileumsrevy. Det stora 50-årskalaset kan börja nu då. Vi sätter oss vid och tittar. Ja, de senaste åren har jag börjat tänka vad meningen är med det här. Sommarteater, herregud, det är det bästa som finns. Att få åka iväg ut i länet och träffa människor liksom, på de olika orterna, det är ju jätteroligt. Ja. Jättekul. Sommarteatrarna är det mest, det är från makterna. Vi hade på någon sommarteater, då var det någon som hade, av någon anledning tagit med sig en get till föreställningen och satt i publiken. Det var lite svårt. Hade den köpt biljetter? Nej. Men vad som helst kan hända. Och alla är så hjärtligt välkomna. Vad kan folk förvänta sig på musik? De kan nog förvänta sig en, det är som en pralinask, ja. Skulle man kunna säga, med ganska mycket olika. Ganska typer. Hög igenkänningsfaktor. Ja. Det är ju vissa låtar som är liksom, man känner igen det, det är lite annan text. Mm. Lite hintar från olika årtionden som vi går igen. Mm.
Lördagen den 2 juli är det premiär för Summer Vibes Härnösand, en festival för unga av unga. Festivalen den riktar sig i första hand till personer i åldrarna 11-25 år. Och här blir det bland annat en öppen scen på Mellanholmen där vem som helst kan uppträda och föreningslivet bjuds in till att visa sina verksamheter. Ingen föranmälan eller biljetter krävs. Och vill du visa upp dina talanger på den öppna scenen eller vill er förening visa upp sin verksamhet? Maila då till summervibes.harnosand@gmail.com. Just nu pågår valet av nästa offentliga konstverk i Härnösand. Konstverket ska placeras i stadsparken och hedra minnet av de kvinnor som avrättades under häxprocesserna på 1600-talet. Tre förslag finns att välja på och röstningen pågår juni ut. Politiken i Härnösand har bestämt att det är folket som ska få välja vilket konstverk som ska uppföras. Så passa på att rösta på din favorit genom att gå in på kommunens hemsida. Arbetslösheten sjunker i Härnösand. I maj låg den på 9,3% och det är första gången på många år som statistiken visar ett ensiffrigt tal. I januari 2021 hade Härnösand en arbetslöshet på 12%, men sedan dess har den långsiktiga trenden varit tydligt nedåtgående. Trots detta har Härnösand fortfarande den högsta arbetslösheten i länet, men med en av de brantaste kurvorna nedåt. Studentveckan har maxats med bal i tisdags och utspring på trappen i torsdags. Och i måndags, då var det dags för det årliga sjöslaget som är en del i guldmössetävlingen. Härnösand TV var där och träffade både rektorn på gymnasiet och två tappra VVS-studenter. Kör! Helene Holdin, rektor på Härnösands gymnasium. Ja, hej! Hej! Det här är ju ditt första sjöslag. Absolut. Hur känns det? Ja, det är jätteroligt. Vilket evenemang, vilken glädje hos alla. Jättekul. Vad är din roll sån här då? Jag är starter. Det är jättekul. Det är en ansvarsfull roll. Vilket fantastiskt uppdrag. Ja, absolut. Helmer och Albin. Ja. Hur gick det där då? Inte bra. Nej, det gick inte som planerat. Va? Nej. Vilka var det som slog er? Teknik. Typiskt. Men har ni en chans fortfarande eller? Alltså det beror på tid, men det känns inte så. Nej. Nej, typiskt. Men ja. Hörni, ha en riktigt härlig studentvecka. Ja, men tack så mycket. Som ni såg gick det inte hela vägen fram för Helmer och Albin i sjöslaget. Men vi säger ändå grattis till er student och grattis till teknikprogrammet som kammade hem guldmössan i år. Magiska örter och läkeväxter, det är något som dansaren Leila Verlinden verkligen har koll på. Sommaren 2020 startade hon sitt företag Herbs and Talks och har sedan dess berikat Härnösandsborna med sina örtavandringar i Häggdånger, där hon också bor. Och till veckan är det dags igen. På den 2 kilometer långa vandringen lär du dig om exempelvis maskros, röllika, daggkåpa, mjölkört och ängsyra. Så du kan skapa dig ett eget litet naturapotek. Så här sa Leila när vi träffade henne tidigare i veckan. Hej och välkommen till Häggdånger. Kom, följ med, då ska vi plocka en ört. Så. Här har vi äkta johannesört. Johannesört används i olja till exempel, där man kan ha det på sina muskler. Där är den antiinflammatoriskt och jättebra och värmande för musklerna. Leila, hur kommer det sig att du började med örter? Ja, det började redan väldigt tidigt. Först och främst så uppväxte jag i Belgien och min mamma använde jättemycket örter när jag växte upp och för att ta hand om familjen och för de små saker. Då använde hon mycket örtmedicin. Samtidigt då blev jag väldigt stor fan av Harry Potter när jag var liten. Och där var det också örter som är del av böckerna, som är del av vad han lär sig på skolan. Och det växte ut till det som blev nu. Så jag började utbilda mig inom örtmedicin från den intressen. Jag
det mest intressanta tycker jag själv är de lokala örter. De som växer bokstavligen i din egen trädgård, i din gräsmatta. De som vi ofta kanske vill klippa bort, som maskros till exempel. Ofta säger man att ja, nu är jag skadad för livet efter en örtvandring. För plötsligt då ser man alla örter som finns i ens trädgård. Då är det inte längre ogräs, då står det fyllt med medicinala växter. Så vill man kanske inte klippa ner dem mer. Det är en risk som finns. 40 år och en fantastisk lilla syster. Det är en beskrivning som stämmer in på veckans blomstermottagare. Vi är framme vid veckans blommor. Veckans blommor vill jag ge till min lilla syster Sofia som fyller 40 år. Jag vet att du inte tycker om det här att bli filmad och det, men det får du av mig för att jag älskar att busa med dig. Tusen grattis på din födelsedag. Älskar dig av hela mitt hjärta. Mua. Nu står vi här på logen och ska leta rätt på Sofia, 40 år. Häng på här. Vad tror jag det är? Tjena! Här kommer han och Sandhjel på besök. Du söker en Sofia. Ja, det är jag. Wow. Du, det är så att vi har en överraskning till dig. Ja. Så här på din 40-årsdag. Mm. Du ska få veckans blommor. Kul. Sofia, idag är din stora dag. Grattis på 40-årsdagen. Älskar dig, min fina lilla syster. Stolt över att vara din stora syster. Mm. Puss och kram, Linda. Du kan få en kram. Stort grattis. Tack. Och vem tycker du är värd veckans blommor? Tipsa oss på sociala medier eller på info@harnosand.tv så kanske det blir just din bukett som vi delar ut nästa vecka. Nu är upprustningen av parkeringen på Smitingen färdig. Det finns nu en asfalterad körslinga och ett parkeringsområde som har blivit tydligt avgränsat och uppdelat så att det är enkelt att se var och hur man ska parkera. En ny busshållplats har byggts alldeles vid entrén till stranden och från den 16 juni och hela sommaren kommer linje 501 att gå ut till Smitingen med 7 turer per dag under måndag till fredag. Vi har tidigare berättat att Härnösands kommun vill satsa söder om Härnösand för att kunna hjälpa till om och när det blir en stor etablering av en batterifabrik i Torsboda. Därför vill nu kommunen köpa mark i Antjärnsområdet för ett nytt industriområde. För blir det en etablering i Torsboda kan viss komplettering behövas göras på ett område i närheten och där ligger Antjärn bra till. Stort tack för att du har tittat. Det här var allt från oss den här veckan. Fortsätt gärna att tipsa oss om det som händer och vad du har på gång runt om här i Härnösand. Det gör du på sociala medier eller skickar oss ett mejl på info@harnosand.tv. Och nästa program, det får du klockan 9:00 lördagen den 25 juni, alltså på midsommardagen. Vi önskar dig en härlig helg.